Telo. Och här, inte offside. Och Kujovic gör mål. Ja, det är ett elegant anfall. Och Norrköping fortsätter att vara heta. 1-0. För säsongen är Mirkojovic. Ja, då får han göra mål igen på hemmaplan. Det är egentligen en andra sekvens efter att Kalmar får bort den här bollen. Så slår Telo in den med högerfoten. Nyman släpper och Kujovic. Han kan ju runda kramer hur enkelt som helst. Och det är ett lite passivt och trögt Kalmar försvar som inte tänker på Kujovic när det här inlägget slås. Och blir helt bolltittande. Och Kujovic kan mycket kyligt lägga in 1-0 IFK Norrköping. Och så kyligt han gör det där.